Hej och hallå! Fantastiskt mycket folk på Nordbygg. Det är underbart att se allihopa. Det talas om rekord. Jag har hört talet 54 000 personer som kommer till Nordbygg de här dagarna. Och här på Nordbygg finns naturligtvis tidningen Byggindustrin, branschens egen tidning, som jag hoppas att ni tar ett exemplar av här, ni som passerar. Jag heter Björn Dixon och jobbar på den tidningen. Och varje dag här på Nordbygg så kommer vi att intervjua någon intressant person. Och först ut är Reinhold Lennebo från Fastighetsägarna, som vi välkomnar väldigt mycket. Jag tänkte fråga dig lite grann om hyresmarknaden. Den som kommer till Stockholm som nykomling och inte har varit här förut och behöver en bostad, behöver lång tid på sig. Stockholm är en långsam stad att få en bostad i. En hyreslägenhet till exempel. Man kan säga att det är en trög marknad. Nu har vi en förändring på gång. Kan du berätta om det? Ja, alltså det som är på gång nu det är att det finns ett förslag som regeringen har lagt och som går till riksdagen i slutet på den här veckan. Det innehåller ju då kan man säga ett antal komponenter som inte på något sätt löser alla de svårigheter som finns i hyresmarknaden i Stockholm, men som definitivt är ett steg i rätt riktning. Ett exempel kan man ju säga då det är att de här kommunala bolagen som finns och som är väldigt starka på många marknader, deras roll i framtiden blir att de ska agera mer affärsmässigt. Det vill säga att de ska inte längre jobba med någon form av stöd från kommunerna. Och det kommer att skapa en mer homogen marknad och jag tror också att det kommer att skapa spelregler som gör det lättare för en aktör att veta att nu är de stabila de här spelreglerna. Ett annat och mer betydelsefullt inslag i den här nya lagen som är på väg, det är att man kommer att ha en helt ny sätt att sätta hyrorna. Det vill säga de kommunala bolagen som tidigare har varit normerande. Man kan säga att de kommunala bolagens hyror har utgjort ett hyrestak. Det är helt borta efter den här lagstiftningen och istället så kommer privata och kommunala aktörer att agera gemensamt på marknaden eller tillsammans på marknaden. Och det öppnar också, tror vi, för en bättre stabilitet. Kommer vi att få se ett ökat byggande av bostäder i Sverige? För där ligger vi ju långt efter våra grannländer till exempel. Ja, alltså ett av bekymmerna som vi har i Sverige som är relaterat också till hyressättningen, det är ju att det byggs alldeles för få hyresrätter. Det här förslaget skapar stabila spelregler. Jag tror att det finns, vi har frågat våra medlemmar till exempel, att man är beredd att börja bygga om spelreglerna blir stabila över tiden. Så jag tror att vi kommer att se fler hyresrätter. Mycket tyder på det. Våra fastigheter använder ju väldigt mycket energi, både när de byggs och sen under sin livstid. På vilket sätt tar ni och fastighetsägarna ansvar på det här området? Alltså det gör vi på flera olika sätt. Jag skulle säga att i Sverige så är det ungefär 40% av energiförbrukningen kommer från fastigheter. Så vi har ju ett väldigt stort ansvar. Vi var nu för ett år sedan snart med och grundade Sweden Green Building Council. En organisation som ska verka för opinionsbildning, för grönt byggande, gröna fastigheter men också naturligtvis för att skapa kunskap kring grönt byggande. Ett exempel som vi själva i egen regi gör det är att vi idag här på mässan presenterar en energiakademi där fastighetsägare och byggare kan få hjälp att på ett enkelt men handfast sätt få råd hur man ska kunna renovera på ett smart sätt så att energiförbrukningen minskar. Det tycker vi är ett sätt att ta ansvar för den här stora energiförbrukaren som fastigheterna är. Om du blickar 5 år framåt, hur ser dina ambitioner ut för fastighetsägarna och för branschen? Alltså min erfarenhet av fastighetsägarna är att de betyder oerhört mycket i samhället. Vi bor någonstans. Vi äter någonstans, vi arbetar någonstans, vi roar oss någonstans. Och det där gör vi på ett självklart sätt. Men vi tänker inte alltid på att det är en fastighetsägare som ligger bakom. En entreprenör som har investerat eller en person som ställer sitt engagemang till förfogande. Och där tror jag att om några år så kommer det vara mycket mer tydligt. Bland annat på grund av att det här tydliggörs till exempel genom energiåtgärder som vi gör. Genom ett ansvarsfullt fastighetsföretagande som också sker. Och där man förvaltar fastigheter på ett ansvarsfullt sätt. Hur ser du på samspelet mellan fastighetsägare och byggare av fastigheter? Byggentreprenörerna? Ja, alltså i grunden väldigt positivt. Alltså bägge behövs. Byggaren under en ganska kort tid, fastighetsägaren under en betydligt längre tid.
Och det jag skulle önska och det jag tror att både båda branscherna önskar mer av, det är samarbete. Alltså att man kan se hur kan vi tillsammans skapa ett hållbart byggande som gärna också håller världsklass. Och då är det också lättare att förvalta de här fastigheterna framöver. Så ett ökat samarbete tror jag mycket på. Och hur ska ni komma dit? Vi har bestämt oss för i fastighetsägarrörelsen att vi ska vara mer aktiva i byggherrefrågorna. Vi har kanske prioriterat andra saker hårdare, men nu är vår ambition att vi ska bli mycket bättre på byggherrefrågorna. Och därmed kommer också samarbetet med byggarna att öka. Tack så hemskt mycket för detta, Reinhold. Vi ses igen här på mässan. Absolut. Ha det gott. Tack, hej. Tack.